Hallå alla fiskevänner. En video som har förfrågats är: vilken är den bästa fiskevanten? Och det ska jag svara på idag. Vilken handske som är bäst beror lite på vad den är ämnad att göra. Det finns egentligen tre sorters vantar som jag använder vid mina fisketurer. Det är en extrem värmevante, det är en sorts arbetshandske och det är en sorts mer kortare performancehandske med väldigt bra grepp i. Och man kan säga att till kanske säkert 80% av fisket så använder jag de här avklippta handskarna som har två långa fingrar längst ner, sen avklippta fingrar högst upp. De gjorde en neopren. Det är som någon greppyta av gummi inuti och man drar åt de här handskarna med det här kardborrebandet. Jag tycker att de här handskarna är väldigt bra för man får ett väldigt bra grepp om spöt. Det värmer också handen och har man väldigt bra grepp om spöt, man fiskar väldigt mycket, så man behöver inte riktigt hålla lika hårt i spöt. Man blir inte trött när man använder en sån här handske. Man får väldigt bra grepp om redskapen och jag tycker också att det är bra om man fiskar jättemycket. Man kanske inte alltid vill ha solkräm på sig, men man vill inte heller bli bränd och riskera att få skador för man är ute i så mycket solen år efter år efter år. Och de här handskarna, de är inte heller så farligt om de blir lite fuktiga. Däremot vill man inte stoppa ner dem i vattnet så att de blir jätteblöta, för då är de inte så bekväma att ha på sig sen. Men den här sortens handskar har jag nästan jämnt på mig när jag fiskar. Jag tycker att det är jättebehagligt och jag har haft så i väldigt många år. Köper man ett par såna handskar så håller de väldigt bra. De håller ofta en års tid. Till slut så brukar den här greppytan bli utsliten och då är det dags att köpa ett par nya. Men skulle jag rekommendera, skulle jag säga att man kan gärna ha typ två eller tre par såna handskar så att man kan byta om man blir fuktig. Egentligen räcker det typ med två par, för låter man bara bli och stoppa ner händerna i vattnet så blir man inte särskilt blöt, även om det är lite halvfuktigt ute, det kanske är lite småregn eller något. Och jag är ju ofta så faktiskt att när jag får en fisk så tar jag av med handsken och sen så landar jag fisken eller tar upp fisken ur hoven eller något för att de inte ska bli våta. Men ibland så är inte de här handskarna tillräckligt och det är när det är riktigt bister väderlek. Och när det är riktigt bister väderlek, då brukar jag köra med typ såna här handskar. Det här är såna här arbetshandskar som är lite varmare. De har som någon sorts isolering i sig. Och de har som gummiytor på sig. Det som är viktigt, det tycker jag att det ska vara gummiytor både på handsidan och ovanpå här på fingersidorna. De här vantarna brukar jag fiska med året om jag fryser. Men i synnerhet då när det är kallt mitt på vintern, det typ är, om man är ute och fiskar öring eller gädda labbor eller vad det är, det kanske är snöstorm. Det som är bra med de här handskarna är att de är jättevarma, men de är också så pass smidiga så att ni kan kasta med en fluglina. Ni kan till och med pimpla med dem om ni vill och liksom dra i linan och så, även fast det är såklart lite bökigt. Men man kan göra de flesta manövrar med de här handskarna. Ställa in reglagen på rullen eller vad det än är. Och det som är bra med den här typen av arbetshandskar är att de är väldigt billiga. Ni kan köpa såna här handskar på typ liksom ICA Maxi, Biltema eller liksom Bauhaus. Alla har de här handskarna. Och eftersom de är billiga så återigen, som den här performancehandsken, köp ett gäng såna handskar. Köp 3-4 stycken, ha dem i väskan. När ni börjar frysa, byt handskar, ta på ett par torra. Det är väldigt mycket det fiske i kallt väder handlar om. Att inte bli blöt och börja frysa. Men ibland så är till och med de här handskarna för kalla. Och det är till exempel när man ska köra långa båttransporter eller man har fiskat, man har blivit kall om händerna. Man behöver stoppa ner händerna i något varmt för att värma upp sig. Och då brukar jag använda såna här mitts eller liksom såna här tjocka tumvantar. Och när jag köper tumvantar så brukar jag köpa väldigt, väldigt dyra tumvantar. Jag brukar köpa tumvantar för 1500-2000 kronor paret som är jättetjocka. Jag brukar kolla på vantar som är till för typ extrem skidåkning eller bergsklättring. Har man de här handskarna på sig, då fryser man aldrig. Och de är också väldigt vattensäkra, så att även om det snör och regnar på en, även om de här vantarna är blöta, så kommer de fortfarande värma. Och de här handskarna, de brukar jag ta på mig emellan
fiskeplatserna. Så att när jag har varit på en plats, jag ska köra till nästa. Eller jag ska liksom sätta mig och äta lunch eller något. Då tar jag på mig de här, värmer upp mig. Och det fungerar väldigt bra. Så gillar ni att fiska med handskar för att ni vill ha bättre grepp om redskapen, eller för att ni kalla vad det än är, då är det här mina tre toppval. Arbetshandsken, någon sorts performance fiskehandske med avklippta fingrar och en väldigt, väldigt tjock och varm tumvante. Och sist men inte minst ska jag säga också att det finns en handsktyp till som är fantastiskt bra. Och det är om man hittar riktiga läderhandskar som man smörjer in med fett så att de blir mer eller mindre vattentäta. Det är en otroligt bra handske som man kan hitta till exempel på typ myrorna, liksom ställen som säljer begagnade kläder. Så där kan man ibland hitta jättebilliga läderhandskar, typ från dödsbon och liknande. Så sådana kan man gå in och köpa. Man kan såklart köpa de nya också, men riktiga läderhandskar är väldigt dyra. Det här är lite billigare produkter. Men läderhandsken, det är också ett väldigt, väldigt bra alternativ som man kan använda i många, många år. Är det rätt sorts läder, då håller de väldigt länge. Så tack för att ni tittar på den här videon. Och skitfiske på er.